Hej och välkommen till Karina tipsar. Idag ska jag prova den här lilla rackaren. Här står den och är alldeles redo till att bli öppnad utav mig. Utav mig? Ja, då öppnar vi Raspberry Blast. Och jag ska säga att det är allra första gången som jag smakar den här nya Nocco-burken. Och den är rosa i färgen, det syns kanske inte så bra på filmen där, men den är rosa. Och nu blir det extra spännande, för nu ska vi se hur den här nya Noccon smakar. Den smakar hallonbåtar, så jag kan verkligen rekommendera den. Jag ska dricka lite till. Det smakar faktiskt hallonbåtar. Och då ska vi höra lite vad allmänheten tycker om den nya Nocco Raspberry Blast. Så då börjar vi här så får vi höra vad allmänheten tycker om detta. Jag dig här nu så frågar jag dig, vad tyckte du om den nya Noccon? Det är den godaste Nocco av dem alla. Och vad smakar den då? Hallonbåtar smakar den. Jajamän.